på TV3 ska vi återigen möta Hasse Aro. Men nu i dokumentärserien Svenska mord. ...1997 är året då prinsessan Diana avlider i en bilolycka i Paris och England drabbas av landsorg. I Texas, USA, blir filmen Twister verklighet när en tornado jämnar staden Jarrell med marken och minst 30 människor omkommer. Mike Tyson ställer till skandal i boxningsvärlden när han försöker bita örat av Evander Holyfield under VM i tungvikt. I Sverige firas Pernilla Wibergs och Ludmilla Enqvists framgångar i alpina världskuppen och friidrotts-VM. I Stockholm protesterar en pyroman mot stadens ansökan av OS 2004 genom att bränna ner 6 idrottshallar och sen utlösa en bomb på Stockholms stadion. 1997 är också året då kroppen efter en okänd man hittas på Ramberget i Göteborg. Avrättad med ett skott i hjärtat och ett i huvudet. Sommaren 1997 domineras tidningarna i Göteborg av mordet på en homosexuell 36-årig man på Hisingen. Polisen tror först att dådet har någonting med hans sexuella läggning att göra, men sanningen skulle visa sig vara långt värre än så. Pressen döpte gärningen till satanistmordet. Onsdagen den 23 juli hittas kroppen av en man i 35-årsåldern i Keilers park på Hisingen i Göteborg. Fyndet görs av en tonåring som promenerar i området. Kroppen ligger vid foten av det gamla vattentornet och det blir uppenbart för polisen när de kommer till platsen att mannen har blivit mördad. På platsen var det i stort sett inga spår alls. Det som fanns var kroppen. Det var en livrem, det var pappersnästyrka. Vi sökte länge och väldigt ingående efter kula respektive patronhylsa. Eftersom vi ganska omgående hade en bild av hur han hade skjutits så trodde vi att kulan mycket väl kunde sitta i marken på den här slänten ner till nedre området, nederplatån. Vi grävde ut ett jättestort område, sållade all jorden men hittade vare sig hylsa eller kula. Obduktionen visar att mannen blev skjuten i huvudet och i ryggen med en 9 mm pistol. Båda skotten var direkt dödande och sättet mannen är skjuten på liknar en avrättning. Utredningen försvåras från början av att polisen inte vet vem den mördade mannen är. Först när fallet tas upp i media kommer det fram uppgifter angående mannens identitet. Det första som sker, det är sånt här brott. Det är en kartläggning av offret. Det är den enda information som egentligen finns när man påbörjar ett sånt här ärende. Vem var offret? Och det visste vi inte på ett par, tre dagar. Eftersom Josef inte hade några som helst handlingar på sig, ingen som helst identitet. Utan det tog oss bra tid innan vi kunde säga, innan vi kunde identifiera Josef. Offret är 36-åriga Josef Ben Medaur. Josef var homosexuell och kom ursprungligen från Algeriet. Men han hade bott i Sverige i många år. Han var förtidspensionär på grund av en trafikolycka och han hade alkoholproblem.
Polisen försöker med hjälp av vittnesuppgifter kartlägga Josefs sista timmar i livet, vilket visar sig vara svårt. Det finns inga vittnen som sett Josef i närheten av Keilers park natten till den 22 juli. Kvällen den 21 då var Josef hemma hos sig. Och det var väl som en ganska vanlig vardagskväll för honom, tror jag. Han hade besök av lite vänner som kom och drack te med honom. Och han drack också några vanliga folköl som var lite berusad. Han fick en del telefonsamtal på kvällen, vet vi. Och fram på natten, framåt 01:40-tiden, vet vi att han fick det sista telefonsamtalet som är känt. Vi vet att han nog pratade med en person och att han därefter begav sig hemifrån. Varför han lämnade, det vet vi inte. Han skulle inte träffa den personen i alla fall som han hade pratat med på telefon tidigare på kvällen. Polisen söker nu efter Josefs mördare i hans vänskapskrets och misstankarna faller på Josefs före detta pojkvän, Daniel. Josef var egentligen ensam i Sverige. Han hade inte någon utav sin verkliga familj med sig i Sverige, utan han levde här ensam. Han hade däremot haft en pojkvän under många, många år. Men de hade också brutit här för en tid strax innan mordet, något år innan mordet. Josef och den här mannen hade haft många gräl, och det fanns anmälningar om misshandel och hot också de emellan. Så att det fanns alla anledning att tro i det skedet att den här mannen kunde ha med Josef död att göra. Daniel tas in för förhör angående var han befann sig under mordkvällen. Efter att Josefs pojkvän alltså var identifierad så hördes han väldigt ingående. I samband med det så kunde vi då konstatera att den keps som Josef hade på sig när han hittades på Rambergen, det var just pojkvännens. Det visade sig också att den livrem som vi återfann på övre platån, även den tillhörde pojkvännen. Vilket gjorde att han blev oerhört intressant för vår utredning. Daniel nekar till brottet och han släpps efter att ha suttit häktad i 12 dagar. Polisen har då inte funnit något som tyder på att han har med brottet att göra. Livremmen och kepsen man funnit på platsen hade han lånat ut till Josef vid ett tidigare tillfälle. Daniel avförs därför ifrån utredningen. Polisen koncentrerar sig nu på en annan teori till varför Josef blev mördad. Vi hamnade i vissa diskussioner om politiskt motiv. Eftersom Josef då var arab, han var från Algeriet. Han var motståndare till GIA, som alltså är en muslimsk befrielserörelse i Algeriet. Han tyckte inte om deras metoder. Och detta hade han uttryckt vid några tillfällen. Det var ett spår som blev svårarbetat, men som sedermera också visade sig vara helt felaktigt. Utredningen står vid det här laget still och polisen har svårt att finna fler ledtrådar till vem som kan ha mördat Josef och varför. Men i december kommer genombrottet. Det sker när en ung kvinna, Jasmina, söker upp Stockholmspolisen för att anmäla sin pojkvän Amir för misshandel och mord. Polisen får nu ett skrämmande motiv till dådet. Början av december 97. Då ringer plötsligt Stockholmspolisen till oss på spaningsfoten i Göteborg och berättar att man där uppe har en kvinna som sitter just i detta ögonblick och gör en anmälan mot en man för misshandel och olaga hot. Den här mannen hade då slagit henne, han hade hotat henne med kniv, han hade hotat henne med sax, han hade hotat att slänga ner henne framför ett tunnelbanetåg när han stod på en perrong vid tillfälle, och han hade uttryckt andra vidriga hot mot henne om att han skulle mörda hennes barn och att hon sedan skulle få äta upp sina egna barn.
där kvinnan var oerhört rädd. Och i samband med anmälan så berättar hon också om att den här mannen och en kamrat till honom under sommaren 97 begick ett mord i Göteborg. I förhöret berättar Jasmina detaljerat om när, var och hur Amir och hans kompis Johan ska ha begått mordet. Eftersom hennes uppgifter stämmer väl överens med den bild polisen har från mordet på Josef, beger sig ett antal utredare till Stockholm för att hålla ytterligare förhör med Jasmina och delta i gripandet av Amir. Samma kväll grips nu mannen uppe i Stockholm. Han har då i byxlinningen en fulladdad 9mm pistol. Han har kula i loppet och är alltså fullt klar att skjuta med något. Han grips av Stockholmspiketen och man gör sedan husrannsakan i hans lägenhet. Göteborgspolisen är med vid det läget och man kommer in i ett satanistiskt hem. Lägenheten är alltså inredd med altare, där det är svarta tygskynken på väggarna, där det är upp och ner på vända kors, där det är dödskallar som visar sig både äkta och plastskallar. Sluta. Avancerad teknologi som är lätt att leva med. Vi skapar frihet där du behöver den. Välkommen till Samsungs digitala värld. Samsung, digit all, everyone's invited. Nu är Martin tillbaka med en ny hitsingel, Dumkort. Finns i din skivaffär nu. You know I'm not that kind. Hon heter Anastasia. Framtidens USA och ett par som bryter lagen. Ett högteknologiskt fängelse. Byggt för att klara allt. Utom en oskyldig man. Christopher Lambert, Fortress, fredagsaction 22.00 här på TV3. Thomas är född i Tyskland och blev adopterad till Sverige som tvååring. Först 30 år senare fick han reda på hela sanningen om sin bakgrund. Att hitta sina biologiska föräldrar har blivit en förutsättning för att få upprättelse och gå vidare. Vem man är och vart man kommer ifrån, det är det viktigaste, säger Thomas. Det hjälper liksom inte bara att säga att du kommer från ett barnhem där och där. Vem är den andra biten? Se Spårlöst försvunnen på söndag klockan 8 här på TV3. Efter att utredningen har stått still under en längre tid så sker nu alltså ett genombrott. Genom Jasminas utsagor så har polisen inte bara fått ett tänkbart motiv till dådet. Man har också fått namn på eventuella gärningsmän. Man handlar snabbt. Amir tas in på förhör i Stockholm och även hans kamrat Johan grips. Mannen som grips här i Göteborg, han delvis också samma misstanke. Och båda två förnekar all kännedom om mordet. Det visade sig att de här två nu då är
ledare, ledargestalter inom satanströrelsen, och att de har en stark satanstro. De utövar sin religion och de utövar också så kallad death metal musik. Framförallt den ene gärningsmannen är faktiskt en känd musiker. Vid husrannsakan i Johans lägenhet på Hisingen finner polisen ett laddat, avsågat kulgevär och en stor mängd undangömd ammunition. Man hittar även en skarpladdad revolver och ytterligare ett vapen. Också i Johans lägenhet finns ett altare med olika former av attribut för satansdyrkan. Där finns också blodiga knivar och en blodig yxa. Polisen inleder nu förhör med de övriga medlemmarna i satanistorden, och i dessa framkommer att orden under en längre tid hållit mässor i Johans lägenhet. Under dessa mässor har man offrat djur till Satan och druckit av deras blod. Träffarna urartade vid några tillfällen i att man diskuterade människoffer, man diskuterade så långt att man en dag skulle gå ut och begå ett antal mord. Man skulle hämna sina fiender, man skulle ta med sig några vänner och sen skulle man begå kollektivt självmord i gruppen. Samtidigt som polisen håller förhör med övriga medlemmar fortsätter förhören med Jasmina. Hon berättar att hon under sommaren 1997 vistats i Göteborg tillsammans med Amir och Johan. Vid ett besök i en tobaksaffär pekar Amir på en löpsedel och säger: det var vi som hade ihjäl bögen. Hon tror då att han säger detta enbart för att imponera på henne. Men när efterlyst tar upp fallet och Amir blir märkbart nervös av inslaget, börjar hon misstänka att han talar sanning. Men vi måste ju träffas snart. Nu på en gång. Okej, tja. Polisen inleder förhör med Amir och Johan när de båda nekar till dådet och hävdar att de aldrig träffat Josef. Men när Johan får veta att Jasmina berättade det hon vet för polisen, erkänner han att han var med när Josef mördades. I inledningen så talar han helt klart om att Josef var ett människooffer. Det förändras något ganska omgående till att bli att när Josef nu var mördad, då blev han ett offer för oss till Satan. Men i de slutgiltiga förhören så vill han inte kännas vid att Josef var ett offer till Satan överhuvudtaget, utan att det var ett mord som skedde efter ett visst efter en viss händelsekedja, så utlöstes mordet, och det hade i det skedet ingenting med satanismen att göra. Johan berättar att natten till den 22 juli, då Josef mördades, var han, Amir och två kamrater ute och festade. Och de hade bland annat tagit amfetamin under kvällen.
Fram på nattkröken så bestämde sig då de två gärningsmännen plus ytterligare två kamrater att som ett sista krogbesök gå på en porrklubb. Fram mot 4-tiden på morgonen så lämnar då de 4 porrklubben. 2 av killarna ger sig hem medan då de 2 gärningsmännen gick en promenad in i centrala Göteborg. De hade nog tänkt sig att gå till en annan krog men var så trötta, var så slitna efter så lång tid festande att de inte orkade det. På vägen hem möter de Josef som kommer fram och vill prata. Han ger dem komplimanger för deras hår och kläder och säger att han vill lära sig allt om satanism. Johan och Amir blir äcklade av Josef och försöker bli av med honom. När han vägrar lämna dem i fred bestämmer de sig för att lära honom en läxa. Under förevändning att de ska prata om satanism försöker de få med Josef till Johans lägenhet. Josef är tveksam men följer till slut med dem. När de har lämnat spårvagnen så går de mot den ena gärningsmannens lägenhet. Som är belägen inte så hemskt långt från hållplatsen och heller inte så långt från den kommande filmplatsen och Ramberget. Där vill man då att Josef ska följa med in i lägenheten men Josef är rädd. När de inte lyckas få med Josef in i lägenheten går Johan ner ensam. I lägenheten hämtar han 9mm pistolen och en elpistol innan han går tillbaka till de andra. När då den ena gärningsmannen kommer ut från lägenheten och har beväpnat sig så går de upp mot parkområdet på Ramberget som kallas för Keilers park. Och på vägen dit upp så möter också de här 3 en man som ut och rastar sin hund. Men då är en gärningsmännen väldigt måna om att de inte ska bli sedda tillsammans med Josef. Vilket gör att de gömmer sig bakom en arbetsbord, en trädgårdsparkarbetare som arbetade. Då gömmer de sig tills den här mannen har försvunnit. Och det kan vi läsa bara på ett enda sätt. Och det är att man vill inte förknippas med Josef. Och därmed man alltså bestämmer sig i det här skedet för att någonting ska göras, någonting ska hända med Josef. När de kommer till det gamla vattentornet stannar de upp och tittar på utsikten. Utan förvarning sätter då Amir elpistolen mot Josefs nacke och trycker av. Josef blir inte paralyserad av stöten som han förväntat sig utan han börjar slå vilt omkring sig. Trots Johans erkännande fortsätter Amir att neka till inblandning i mordet och han hävdar att han aldrig följde med de andra 2 ut till Hisingen utan åkt hem ensam till sin lägenhet i Angered. Under förhören sen så inser han väl att det här håller inte. Den här berättelsen den stämmer inte med den verklighet som polisen kan presentera för honom. Exempelvis så vet vi att han befann sig i kamratens lägenhet timmarna efter mordet eftersom han då talade i telefon med en annan kamrat som hade ringt hem till denna lägenhet. Därför så kunde vi bevisa att han var hemma i lägenheten på Hisingen och inte uppe i Angered. Den 6 juli 1998 kommer så domen i Göteborgs tingsrätt. Rätten väljer att tro på Johans version av vad som hände den här natten den 22 juli 97 och dömer därför Amir mot hans nekande till 10 års fängelse för mord. Johan får 8 år för medhjälp till mord. Domen överklagas till hovrätten och där skärps straffet för Johan som också får 10 års fängelse. De 2 gärningsmännen nekar då fortfarande till att dådet skulle ha någonting med deras satanisttro att göra. Vi har ju inte kunnat fastställa med säkerhet om det här var ett satanistmord på det sättet att det från början var tänkt som ett offer till Satan.
Men utan den satanistiska rörelsen här, utan de mässor, det tankesättet att kunna offra människor, med att börja med att offra möss och råttor, katter, getter och så vidare, va? Det stegras hela tiden. Utan den utvecklingen, utan de diskussionerna om att man ska mörda andra människor, man ska begå det kollektiva självmordet, så hade det här mordet inte skett. Så det har en absolut koppling till satanismen. Svenska mordet ser det här på TV3 nästa torsdag igen. Alldeles strax, brottsplats Los Angeles.